Vad fan är fan, jag trodde inte du filmade. Hej! Ja, vad ska vi göra imorgon då? Vi ska till Kebnekaise. Hej hej YouTube, det här är min pappa och min lilla syster. Hej! We're off to see the Kebne. Follow the yellow brick road. Imorgon ska jag bestiga Kebnekaise med de här två. Eller vi ska bestiga övermorgon. Vi ska åka till Kiruna och Nikkaluokta. Nikkaluokta är i slutet på vägen. Det är där vi går av bussen. Klockan är 9 på kvällen dagen innan. Imorgon ska vi flyga till Kiruna, sen ska vi åka buss till Nikkaluokta. Sen ska vi vandra därifrån till Kebne. Sen ska vi vandra upp för Kebne. Och sen ska vi vandra ner för Kebne. Och sen ska vi vandra tillbaka till Nikkaluokta. Sen ska vi ta buss, sen ska vi sova på hotell och sen ska vi flyga hem. Och det här kommer ta ungefär 4 dagar. Så att häng med! Kom! Vi drar. Följ med! Du är så jävla dum. Nu är jag redo. Oj, vänta! Klara! Safety first. God morgon! Nu är vi på väg till Arlanda och ska åka flyg till Kiruna. Woho! Beautiful! Vi ska ha så kul! Är du säker på det? Men... Nu är vi framme. Pappa, var är vi nu? Nikkaluokta. Vad hette det igår? Nikkaluokta. Och i förrgår? Nikkaluokta. Nu har vi åkt buss från Kiruna till Nikkaluokta. Och här är svinkallt. Men det regnar i alla fall inte, så det är skönt. Excited? Let's take photos. Fotos här. Okej, den lille feg. Var det den lille feg? Och sen så klämmer man och så helvete. Visst blir det så här, om man säger någonting på danska, man vill säga någonting på danska och så vet man inte vad det heter på danska, då kan man bara säga det på engelska. Med dansk dialekt så låter det som att det är danska. Så här, jag vet inte vad middag heter, men jag kan säga så här: "Jag ska hem och spisa lite dinner." Visst, det funkar. Kolla här uppe. Kebne, babe. I'm your Kebne Bay. The long wandering has begun. We're off to see the wizard, the wonderful wizard of Oz. Pappa, vad är det du har på din ryggsäck? En baguette. En laxbaguette. Det är middag. Ett äventyr avklarat. Nu fortsätter Det stora äventyret. är korrekt. Next, I'm gonna drink me piss. Och ni tog inte med mig i Wild Kids, era jävlar. Se på mig nu. Gud, det här känns som Blair Witch Project. Sen sist jag filmade så har det regnat. Och det har regnat. Och så har det regnat lite till. Och därför har jag haft min kamera innanför min regnjacka hela vägen fram till fjällstationen där vi är nu. Det är 12 kilometer av spöregn. Allt vi har är blött. Min sovsäck är så blöt att jag skulle kunna klämma ur den och det skulle rinna. Jag vet inte vad jag ska sova i natt. Jag kommer frysa som en röv. Hör ni hur det regnar? Det här är så påfrestande. Jag är inte byggd för såna här utmaningar. Jag känner mig som en bortskämd stockholmare. Och det är jag ju till stor del. Men shit vad det tog tid. Nu är klockan snart 12 på natten. Och jag tror sist jag pratade med er så var klockan 6 på kvällen. Herre jävla gud. Men ska man se det från den ljusa sidan så är vi framme. Och det Man kunde haft mens. haft mens. Och dessutom kommer vi få somna till det mysigaste ljudet som finns. Okej, men nu ska vi försöka sova och torka lite. Vi ses imorgon. God natt. God morgon. Time for gröt. Hur mår ni? Blöt. Hungrig. Vi är så jävla miserabla. Jag har sovit jättedåligt i natt. Jag hade en snorobekväm kudde. Den är bara luft liksom. Nu är det dags för delicious. Kolla. Jag ska låta den här linsen avimma sig lite. Men idag ska vi väl bestiga Kebne, eller? Ja, det är väldigt dimmigt och det regnar. Har vi tur kanske vi inte får. Hihi. Jaha. Här är vi igen. På väg att bli dyngsura. Det regnar fortfarande.
Och de här två är övertygad om att vi kommer nå Kebnekaise topp idag. Jag är desto mer pessimistisk. Och jag är vanligtvis en optimist, ska ni veta. Kör vi! Alltså det regnar så jäkla mycket och jag är så glad att vi inte ska gå över här. Vi ska upp till snön istället. Och så har jag skoskav och ingen energi. 5 av 5 näsbräd. Okej, nu är det så här. Jag har fett mycket skoskav. När vi bara gick ner för den här kullen för att vi var tvungna att typ ta den här bron över. Jävla fors. Så vek sig min fot 2 gånger och jag har skoskav på 3 olika ställen. Och då känner jag att nej, nu går jag hem. Och jag är inte ens besviken över det. Men de här 2 fortsätter lite till. Heja, heja! På initiativ av en av dem. Gissa vem? Wow! Okej, hej då! Hej då! Hej då! Hej då! You're off to see the wizard, the wonderful Wizard of Oz. You'll find he is a wizard, a whiz, if ever a whiz there was. If ever a whiz there was, the Wizard of Oz is one because of the wonderful things he does. Ni är tillbaka! Hello. Hur har det gått? Som 2 fiskar ur vattnet. Eller som 2 vandrare i vattnet. För det var vi. Vi kom 100 meter efter vi sa hej då till dig. Så nu sitter vi här och äter lunch, nudlar med sojaprotein och jättefejkad sötsursås. God morgon! Dag 3 med de här 2 i en skog. Idag ska vi vandra tillbaka till Nikkaluokta och därifrån ta bussen till Kiruna och sen ta in på ett vandrarhem. Sen imorgon åker vi hem. Det är bara det att det är ju de här 19 kilometrarna till Nikkaluokta. Så att vi tänkte åka båt. Eller vi tänkte åka båt väldigt lagligt genom att betala för en biljett visserligen. Men vi ska alltså vandra i typ 9 kilometer och sen ska vi åka båt. Det ska bli väldigt skönt för jag har brutalt ont i min högerfot. Så här kan man göra. Så får man göra när man vet att vägen kommer vara blöt. Och du kommer behöva gå i det blöta med i alla fall en fot. Men den andra foten kan inte ha känga på sig för den dör då. Den dör. Nu är man ofräsch alltså. Ja, jag längtar efter en dusch. Annars är det bra. Här har vi min ryggsäck också. Jag ser jättemycket fram emot att få sätta den på ryggen. Vi ses längs vägen. Hej då! Oj, vad fint. Woho! 9 kilometer senare. Hello, it's me, it's me. Fy fan vad jag är svettig. Nu ska vi bara hitta Den lilla böten. Vad gör du? Du hatar folk. Nej, jag älskar dem! Hon hatar. Jag älskar dem. Nu kommer båten. Nu har vi kommit av båten och ser ni vad jag ser? Men var fan är det någonstans? Ser ni där uppe? Där har vi inte varit. Men ett gott försök. Vi spände bågen och snöret brast. Och vi traskade hem igen. Sånt händer. Woho! We're back, bitches! Nej, vad får du nu? Duktig! Duktig själv. Bra jobbat. Duktig själv. Ah, duktig. Jag älskar det. Kolla en gång till. Kolla. Nu är vi på bussen hem och alltså en tanke slog mig. Vi har alltså vandrat dit. Vi har gått dit. Hur sjukt är det? Dit, vi har vandrat dit. Jag fattar inte. God morgon! Det är dag 4 på det stora äventyret. Och idag ska vi åka hem. Vi kom till vandrarhemmet igår kväll, käkade middag, tvättade våra kläder och gick och las. Jag filmade ingenting och ni har inte missat jättemycket. Förutom när någon snubbe mansplainade för mig hur tvättmaskinen funkade. Men nu är vi i alla fall på väg till flygbussen och ska åka hem. Skönt. Nu är jag hemma, Bob. Alltså... Shine bright like a diamond. Nu har jag kommit hem. Jag har precis sagt hej då till pappa och Kimba. Och
det är väldigt skönt att vara hemma. Herregud. Jag tänkte sätta mig ner och klippa ihop materialet som jag har filmat nu och det ska bli väldigt spännande att se. Å ena sidan känns det som att vi inte har gjort någonting för att vi kom ju aldrig upp för Kebne. Det är ju 9 kilometer upp till toppen, men jag tror fan knappt ens att vi kom 2 kilometer för att det regnade så himla mycket. Å andra sidan, jag är inte jättebesviken att vi inte kom upp för det hade varit asjobbigt. Plus att om man räknar ihop den sammanlagda sträckan som vi faktiskt vandrade de här dagarna, då är det 35 kilometer. 35. Jag förstår varför min fot har blåsor och har typ börjat utveckla en extra häl. Jag menar, kolla på det här. Vad är det? Men hur som helst, tack så himla mycket för att ni har tittat och följt med på våran miserabla bergsbestigning. Det var kul att ha er med. Men ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!